Jag heter Jonas. Jag heter Beatrix. Jag heter Edvin. Jag heter Sixten. Och vi är Dice Ninjas. Det var länge sedan som vi spelade in ett avsnitt. Vi har varit i Sverige och jag hade med mig hela utrustningen och vi hade med oss några spel. Men det fanns aldrig tid, visade det sig. Men nu är vi tillbaka på Teneriffa och då tänkte vi att vi skulle sätta igång och börja spela in igen. Vi har bjudit in en gäst idag. Han heter Edvin. Han är med oss och spelar ofta. Och det var faktiskt så att jag hade tänkt att vi skulle spela ett spel idag som heter Dixit. Det rekommenderas av alla barn här. Mm-hmm. Dixit, det är ett spel som spelas bäst på fyra spelare eller mer. Mm-hmm. Vi har prövat det på tre och då blev det lite ja, sådär. Så därför så tänkte jag mig att det är perfekt att Edvin är med och spelar med oss idag. Och vi skulle vilja säga att det är ett fantasifullt spel. Det är det verkligen. För det är nämligen så här att det här är ett spel som kan spelas utom alla åldrar kanske jag inte ska säga. Men från väldigt låg ålder, för det finns nämligen ingen text på det överhuvudtaget. Utan det här är bilder, fantastiskt vackra bilder på olika, det ser ut som små tavlor eller tecknade bilder, djur, olika motiv, varelser, allt möjligt, fantasibilder helt enkelt. Och så som man spelar det är att alla får sex stycken kort var och en person är sagoberättaren. Och sagoberättaren ska helt enkelt välja ut ett utav sina kort. Säg att jag väljer det här kortet. Och då får inte vi se det. Nej, precis. Det är en liten elva på den som står och dansar ovanpå nål och tråd. Och då kanske jag och hon fäller en skugga bakom sig. Att säga fe blir lite för uppenbart, för det som händer sen är att om jag då, låt oss säga att jag säger fe. Då ska jag lägga ner det kortet och ska alla andra som inte är sagoberättare också lägga ett kort som associeras till vad jag säger. Jag kan säga ett ord, jag kan säga en mening, jag kan göra ett ljud. Jag kan göra lite vad som helst, bara det associeras med bilden. Med bilden. Och är det för uppenbart så får jag nämligen inga poäng och alla andra får två poäng. Om jag å andra sidan är allt för vag, då får jag inga poäng. Och på samma sätt där så får alla andra poäng också. Så man ska ligga någonstans i gränslandet, så jag kanske tar skugga på den här eftersom jag kastar en skugga på marken. Och så ska alla lägga någonting. Man kanske har... Och sen så ska man rösta. Hur går det till? Ja, då kanske det finns olika sorters kort. Det kanske finns en... Lägger du ut fyra kort. Jag får inte rösta som i sagoberättaren. Jag vet ju vilket som är mitt kort. Så då får de andra rösta. Då kanske någon röstar på den eller... Ja, den. Ja, man kan rösta på allt blandat, men skuggan. Då, det är ganska troligt för att man ser skuggan väldigt bra. Mm. Och ingen annan har lagt ett kort som faller några skuggor. Då kommer jag att förlora på detta. Men ifall någon hade lagt en skugga som syns. Mm. Då hade man kunnat rösta mellan båda två. Så... Och då får jag tre poäng. Och alla som röstar på mitt kort får tre poäng. Så länge inte alla gör det. Mm. Om man röstar på någon annans kort som inte är sagoberättare så får den personen en poäng. Till exempel min har en skugga, pappas har en skugga. Då kanske jag röstar på pappa för att det var den andra skuggan. Mm. Och så gäller det att komma först till 30 poäng, tror jag det. Det märker vi alldeles strax. Men istället för att sitta här och tjata så kan vi helt enkelt dra en omgång och så får vi se hur det går till. Okej, tagning 16. Skända! Ja,
Det är lite spännande för vi har inte gjort det här på ett tag. Nu har vi allihopa fått 6 kort, hoppas jag. Yeah. Och jag har valt att vara sagoberättare för den här första omgången. Vi har fått välja vilka kort vi vill ha för våra röstningskort. Jag är gul, så jag har en liten gul kanin här borta. Och på den här så står det 1-12. Och på sidan utav den här markören så finns det 1-12. Så man kan lägga upp till 12 kort, man kan ha upp till 12 spelare. Men vi är 4. Så då kommer vi att rösta genom att sätta en sån här liten kristall, en liten, vad det nu är för någonting, på den siffran som vi röstar, dolt för de andra så att det inte ska bli uppenbart vad man röstar på. Och då ska jag välja ett kort. Då säger jag staden i molnen. Då ska alla andra också lägga ett kort så de kan associera staden i molnen. Varsågod, lägg kortet ovanpå där. Lägg dem tillsammans, vi ska inte kunna se vem som är vilken. Nu ska jag blanda, så nu får ni komma ihåg vilket kort det var vi lade. Du blandar i min sån här. Staden i molnen. Jag får inte rösta eftersom jag är sagoberättaren. Så ni andra tar fram era röstningskort. Håller dolt vilken del ni röstar på. Och säger till när ni är klara. Jag ska bara kolla igenom så att jag kommer ihåg hur många fick vara in. Har ni alla, är allihopa klara? Ja. Då säger jag 3, 2, 1, visa. Du har röstat på 3, du har röstat på 2, du har röstat på 2. Mycket riktigt. Det där var mitt kort. Du har röstat på 3. Vilket jag är jätteglad för, vilket betyder att jag fortfarande får poäng. Och det var jag som hade 3:an. Jag valde 1. Och det här såg ju också ut som mål, tror jag. Alla såg ut som mål. Bara, hjälp, vilket är riktigt. Den här var riktigt bra. Då ska vi se, då betyder det att poängutdelning. Jag får 3 poäng. Jag är gud för att ni röstade på mig. Vad får vi då? Då ska vi se, Beatrix får 3 poäng för att hon röstade på mig. Plus 1 för att sista röstade. Och Edvin, du har, vilken färg har du, vit? Du får 3 poäng för att du röstade på mig. Så sikten stannar kvar. Då tar vi undan de här korten. Men borde inte sikten få något? Jag valde en av de bästa. Han får en puss på kinderna. Jag valde riktigt bra. Jag visste väl att någon skulle få. Då får vi ett kort. Bra till. Okej, då drar vi upp. Titta och håller. Och sen, nu är det Beatrix som är sagoberättare. Okej. Här får vi. Djur. Nej. Jag tar. Vad får inte säga? För då får man ju en del. Spännande. Stjärnor. Beatrix, då tar du och blandar dem och lägger ut dem, eller ska jag göra det? Nej, jag gör det. Ja. Blandar dem och lägger. Tar vi upp våra? Alltså. Det här kommer inte ihåg vilket var. Jag sätter mina kort här. Stjärnor? Stjärnor? Va? Har ni röstat klart? Nej, absolut inte. Vem har stjärnor egentligen? Jo, det är väldigt.
Jag har röstat. Ja, okej, nu kan ni visa. Då visar vi 3, 2, 1, 0. Du har röstat på 4, du har röstat på 4, jag har röstat på 3. Vilken är rätt? Ingen. Nej, okej. Vilket kort var det du la? Nummer 1. Nummer 1. Stjärntröjor. Jag ville ha poäng för att det var min. Men du är inte... Ja, vilken var din idé? Den där. Ja, alltså, vilken var den där? Min, men jag glömde. Den var... Du får inte rösta på din egen. Då får du rösta om. Nej, det får han inte göra. Han får inte poäng. Men jag var Eva. Stjärnor, alla kommer från där. Liksom. Jag fick hindrat. Jag kanske borde valt fick ingen poäng. Men sen så får fram ett till. Om alla spelare lyckats rösta på sagoberättarens bild eller om ingen lyckats får sagoberättaren 0 poäng samtidigt som övriga spelare får upp 2 poäng var. Så 2 2 2. Men Jonas, sen röstade jag på din. Så får du 1 poäng. Men sikta på ett extra poäng för någon röstar på 16. Jag gör det. Ja, det gjorde det. Det stämmer det. Jag får dubbelpoäng för att jag röstar på svaret. Nej, dubbelpoäng för att han får ett minus för att rösta på sig själv. Bra, då tar vi undan de här. Och vi har oss en ny Zagobel. Det är ett vin. Ska få ett kort var till. Ja, ett svar. Varsågod. Okej. Den tyckte jag var klurig, den där. Åh, vad ska jag göra nu då? Vilken var din pappa? Jag vet inte vad jag ska ta. Jag tar... Lite ledsen. Var lite ledsen. Lite ledsen? Var lite ledsen. Vad tur! Mm. Fast var lite ledsen, inte bruk. Ja, vi ska lägga den där. Jag blandar, blandar. Blanda. Tänk på att jag ska lägga korten där, Beatrice. Vad svårt det blev. Herregud, jag vet inte vad. Jag valde den bra. Okej, alla har fått något med hav. Alla har fått något med hav. Lite ledsen. Det var fint, tycker jag. Okej. Alla utan Edvin får då rösta den här omgången. Jag har redan röstat. Jag tittar inte på något kort. För om jag tittar på något så kan ni titta vad jag tittar på. Nej, det gör jag inte. Gud, vad svårt det var. Alla har något med vatten. Ja, verkligen. Men vatten är lite sorgligt med det. Lite tårar. Ja, faktiskt. Det är sant. Okej. Okay. Jag har valt. Har ni andra valt? Japp. 3, 2, 1. Kör. Vilka valde ni? 1, 3, 4. Vi röstade på olika allihopa. Jonas, tack för att du röstade på min. Tack för att du röstade på min. Då ska vi... Och vad röstade du på? Din egen? Nej, på min. Min vatten. Eller en gråpa. Då ska vi se här. Jag Edvin får 3 poäng för att jag röstade på hans. Jag får 3 poäng för att jag röstade på rätt. 1, 2, 3. Jag får 1 poäng för att Sixten satte sig på min. Och du röstade på Sixten, så då får Sixten också en poäng. Vi röstar på båda. Vi ligger på sist. Men nu är det du som är sagoberättare, så nu ska vi se hur det går. Jag får ett nytt kort. Alla får nya kort. Och så bara så här, sandigt. Och alla tar sandigt. Ja, precis. Men jag tar det nya kort. Oh, jag hoppas. Det var ju väldigt bra. För att det är ju väldigt... Alltså en känsla är ju... Alla känner ju liksom... Det är lätt. Det var bra. Ja. Jag tyckte det var bra. Jag har så dåliga kort för att om okay. Beskriver jag så förstår man vad det är. Då tar jag. Vackert. Vackert. Den var svår. Tycker ni att den var bra? Ja, men jag har en vett. Jag har en bra. En väldigt vacker tycker jag. Jag vill tjena. Sådär. Åh, vad svårt.
Jag lägger ut av. Okej, gör det. Alltså, åh. Vacker. Jag tror jag vet vilken. Jag får inte se. Jag blundar. Titta. Jag tycker att Anna var jättefin. Jag har röstat. Jag med. Då visar på 3, 2, 1, 0. Bra. Har du röstat på 2? Du har röstat på 4, jag har röstat på 4. Ja. Vilken var rätt sikta? Vi röstar på 2. Ja. 2 var rätt. Jag fick maximal poäng, Jonas. Det var 2, 4. Ja, det är den. Det var maximal poäng. Den och den. Ja, men vad? Då får undra, du, vem hade på den? Yeah. Vill du några? Jag undrar. Vilken som hade varit den? Mm. Du. Jag vet! Visst var min vacker? En, två, tre till sista. Nu vill jag ha en till. En, två, tre, fyra, fem. Du leder. Jag ligger sist nu. Den var en slutsats framåt, Jonas. Den var ju. Mm. Vilken, han borde inte, varför? Just det. Alltså jag vill inte vacker, en fin liten flaska. Ja, precis. Jag tänkte rösta på flaskan, men så såg jag ballerinan där. Och så tänkte jag, det är nog den. Jag var vacker. Du var ingen vacker, pappa. Jag hade ingen vacker. Jag hade ingen som var så kan det gå lite halsbunden på. Men nu, mina kära barn, så är det jag som är sångskötare. Och jag vill ha mycket hår i munnen. Vill jag ta sig? Jo, det är svårt. Jag blir så pirrig. Men nu måste vi andas. Andas ett djupt andetag. Det känner du något äckligt sen nu där pirrig. Det var riktigt svårt. Nu ska jag göra en chansning här. Det här kan gå åt vilket håll som helst. Mutant. Ja, jag hade perfekt. Vilken tur, pappa. Du sparade det till min final. Jag var till min... Nu är det Jonas. Nu ska vi se vad det kan vara. Det kan bli ganska kul. Ja, jag hittar en mutant. Jag hittar en jättemutant. Jag hittar något konstigt. Mutant. Nu får inte jag rösta, så är det ni som ska rösta. Jag vet vad jag tar. Imet oss. Färdigt. På 3, 2, 1, 0. 3, 4, 2. 2, 3, 4. Då ska vi se här. Vem röstade på 2? Jag. Tack. Då får du och jag 3 poäng var. Ja. Kan jag få 3 poäng, tack? Va? Jag trodde inte... Tre. Jag sa att det var en TV! En, två, tre. Vi kan rösta på 4. Varför? Vem röstade på 4? Sixten. Ja. Ett till mig, tack. Mm. Jag visste för mig. Så röstade du på 3. Mm. Det är den där och vilken... Sixtens. Det är Sixtens då, ja. Jag gillar mina den där kanor. Min, kolla! Öronen fyra armar. Jag tänkte att vi spelar ett rollspel som heter Mutant. Och det spelar vi muterade djur. Så då tänkte jag på de där gorillorna som petar som tv. Och den tvn funkar faktiskt. Man liksom känner att Jonas, ingen har än fått lyft. Alltså, det har inte gått så dåligt för mig. Jag har valt att se fram hela tiden. Du kommer vinna. Det har verkligen inte gått dåligt. Man skulle kunna till och med säga att det har gått riktigt bra. Du kommer alltså, jag har redan gått till 18 år. Så man bara, är det till 30 vi ska gå liksom? Då kommer man bara börja köra. Vi kanske ska köra det här till 40 den här gången. Nej. Jag blir så himla igen. Vi kör till 40. Ni ska göra mig vacker. Kan inte någon säga det och lägga?
och lägga ett kort. Okej, det är nu ska jag göra min lanke. Åh, vilket bra kort jag fick. Okej. Sa du det? Jag sa det. Nu ska jag göra min facka. Min trollröst. Perfekt, Benix. Jag tackar dig. Det är perfekt. Som du sa och berättade, ska sitta och påverka hur vi röstar. Du får inte rösta dem. Men jag, nej, jag vet. Men jag gillar alla fina. Och 3, 2, 1, 0. 4, 4, 3. 3, 3. Jaha, förlåt. 3, 3, 4. Vilken var rätt? Ingen av er. Nummer 2 var rätt. Nummer 2 var rätt. Va? Okej. Nummer 3, vem var det som hade den? Ja! Det var jag! Först av allt så får, om jag har läst korrekt nu, så får alla 2 poäng eftersom ingen röstade på. Alla andra får 2 poäng. Så Vivian får 2 poäng, jag får 2 poäng, Sixten får 2 poäng. Och sen så får jag 1 poäng, 2 poäng för att ni röstade på mig. Va? Och vem har nummer 4 vargen? Jag! Du röstar alltid på mig, Jonas. Jag röstar på mig. Varför kan du inte ha dig gubbe? Får du gubbe? Alltså, en gammal gubbe. Vem är det som är gammal nu då? Varför rolig? Jag tycker det är så roligt. Nu ska jag vinna. Sagoberättaren är... Jag hoppas det blir en sån... Nej. Vet vad? Vem är Vedvad? Visa korten! Visa inte korten, titta. Kläder! Kläder kan många liksom ha liksom kläder. Alla har grejer, har du kläder. Känner jag mig. Inte jag! Du har inga kläder där bort, nej. Nej, jag förstår. Jag är naken, inte! Jag är inte naken. Nej, jag är inte naken. Jag tycker inte att det är fint med nakna. Nej, Sixten, nu ska vi se. Jag hoppas jag får Jonas, du röstar inte på mig. Jag röstar inte. Som alltid. Vad var det nu? Naken? Nej, kläder. Nakna kläder. Kläder. Och kläder. Okej, kläder. Nu får jag köra. Okej. Jag tycker om... Säg inget. Jag säger inget, jag tycker om alla. En tyckte jag var jättesökt. Jag vet vilken. Kör nu. Alla klara? Ja. 3, 2, 1. 2. Två röstade på tvåan och jag röstade på... Nej, och du röstade på ettan. Vilken var det? 4. Fyra. Snögubben. Det var inga. Det är så snögubbar jag måste vara. Andra två på äng. Jonas, du får inte komma och kappa en. Och vem... Jag röstade på tvåan. Vem ser det? Min. Får du en poäng till. Dollar! Ge mig dollar! Och sen röstade ni på ettan, vilket råkar vara min, så då går jag fram. 2 poäng. Men alltså kläder var ju verkligen bra, jag måste ställa på bara kläder. Men visst var den snygg? Alltså, det var ja, kläder. Var så snygg! Det var ju bara kläder som det var bara helt. Det var han. Jag bara, nej inte han, han snodde mina kläder. Nej, jag fick kläder! För nu, jag förstår att du skulle få en massa poäng för att du har fått kläder. Så.
Ingen fantastisk. Nu är det du som är sagoberättaren. Vad har du valt för ord? Bygge. Okay. Jag gillar det. Mm. Jag gillar att bygga det. Jag fick en lego. Jag fick en lego. Det var en av mina första. Nu ska man ju bara ha fem efter man har lovet. Då ska vi börja. Wait. Nu måste pappa säga. Byggen. Alltså, bygge eller byggen? Byggen. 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 Nej, jag får ju... Byggen. Wow. Byggen. Byggen. Okej. Okay. De andra får rösta. Förutom jag hade varit att gilla mina byggen, jag gillar mina byggen. För jag älskar byggen, det är ganska söt. Ja, det finns ju bara. Okej, jag ska inte säga. Små gåsar tycker jag om. Okej, har alla röstat? Japp. 3, 2, 1, 0. Jag röstade på 2, du röstade på 4, du röstade på 4. Vilken är rätt, Sixta? Ingen av dem. Okej, så det är ingen av dem som ligger här som du har lagt? Jo, men ingen av dem gissar. Ja, vilken är rätt? 3. Okej. Jag gillar 3. Det betyder att alla utan Sixta får 2 poäng. Kan jag börja med? Fast ja. 1, 2. Vem var det som la... Jag röstade på 2. Vem la 2? Min. Ja, för du valde bra. Ska vi se. Och det var lila, va? Åh, byggen! Nej, jag trodde det var bygge. Och någon röstade... Ni, det var 2 som röstade på den. Och jag tackar så mycket för det. Jonas, din var din kanin. Inte komma längre fram i min kanin. Okej. Vad söt är när du är så här. Men du sa ju bara så saker som verkade avslöjade. Men var fick oss att gå på mitt väg? Jag fick en rolig. Då är det jag som är sagoberättare. Och så... Vilken är Jonas? Det är svårt. Det är både glatt och sorgligt. Det är både roligt och sorgligt jag fick. Glatt och sorgligt. Vilken stor... På galna grejer. För jag gillar att spela grejer. Vad säger du nu? Vad säger hon? Hos brannan. Nu är det dags att upptäcka världen. Ja, Jonas! Alltså jag har den perfekt! Pappa! Tack så mycket! Nu är det dags att upptäcka världen. Det är typ... Uppnäcka? Vi ska inte klara oss åt det. Absolut inte. Alltså jag fick en perfekt. Jag fick en perfekt. Jag fick en perfekt. Alltså, jag fattar inte. Vilken är rätt nu? För jag är världens bästa. Åh, jag hade så grym. Nu är det dags att upptäcka världen. Nu är det dags att upptäcka världen. Men vad i hela friden. Då ska vi... Vilken är rätt? Upptäcka världen. 3 är rätt. Jag väljer två. Du vill ha 2 stycken? Snälla. Jag röstar på något bra nu. Jag med. Ja. Ingen röstar på sin egen? Nej. Bra. Då säger vi alla röstat. Ja. 2, 1. 3. Alla har röstat på 3. Ja, tack så mycket. Det var ju synd att ingen röstar på någonting annat, för det är rätt, det är mitt kort, det är helt korrekt. Yes, jag visste det! Det betyder att alla vatten... Vatten. Det finns mycket vatten, kan jag berätta. Jag älskar vatten gillar jag, X gillar jag. Jag gillar faktiskt... Jonas han får inte rätt på min, men ni får rätt på min. Ingen får säga något. Ingen säger något som avslöjar. Alla säger något som avslöjar. Jag cyklar på honom. Gör du? Så. Vatten var det, va? Mm. Ja. Vatten. Vatten. Och... Vatten.
Alla i vatten. Jag gillar vatten. Det är bra med vattenbilder i det här spelet. Så. Jag har röstat. Jag har röstat. Då visar vi 3, 2, 1, 0. 4, 4, 2. Va? Ni är så duktiga. Vilken var rätt? 2. 2. Men det är inte vatten. Det är vatten. Spelar ingen roll. Spelar ingen roll. Då ska vi se. Då får Edvin 3 poäng. 1, 2, 3. Sixten får 3 poäng. Du är orange, va? 1, 2, 3. Och vem har 4? Jag! Då får du 2 poäng till. Det är så svårt också. Det är svårt. Alltså min var så duktig. Ja, men alltså nu. Okej, nu säger jag. Rankor. Rankor. Vad är rankor? Rankor. Alltså vad är det som det? Ja, antingen är det ju en slingrande växt eller så är det den där stora saken i Star Wars under Jabbas palats. Det var rankor. Jag tror den stora saken i Star Wars, det jag trodde i den. Ranko tycker jag om. Hej, Ranko under Star Wars, tycker du om mig? Nej du, inte den tonen mot mig. Ja, det var riktigt svårt. Nej, det är jag inte. Rankor. Rankor. Så, okay. Nu är det dags att rösta. Det är inte det svåraste. Vad håller jag på med? Ja, eller så kan det kan också vara Star Wars monster. Jonas, ska det vara så att du och jag får dela detta plats då? Så enkla grejer. Vi får väl se. Då tycker jag att vi alla röstar. 3, 2, 1, 1. 1. 1. Jag är för dålig på det här. Det här betyder ju att Sixten då får 0 poäng och alla andra får 2. Vad händer då? Du och jag får ju dela för mig. Nej, för jag har med på 20 och du har med på 30. Okej, vi kan fortsätta en liten stund till. Vilket betyder att Edvin är vinnare! Ja! Det här är ett spel som handlar om fantasi och handlar om bilder. Jag tycker att det är fantastiskt roligt för att det funkar för alla åldrar. Jag skulle gissa att Edvin, du har ju en lilla syster. Hon har precis gjort 5. Skulle det här funka för henne? Ja. Det tror jag med faktiskt. För att 5 år. Skulle funka på 4? Ah, kanske. Det beror ju på lite från barn till barn naturligtvis. Spelet går att spela på, den här versionen som jag har går att spela på 12 spelare. Ju fler spelare man är, desto svårare blir det naturligtvis att gissa exakt vilket kort det är. Vilket gör att det blir lite mer kaosfaktor. 4 spelare rekommenderar jag eller mer. Jag har spelat det på 3 som sagt. Funkar sådär. Det blev lite för lätt. Ja, det blev lite för lätt. Man kunde nästan gissa vem det var som hade lagt vilken när man kände de andra väl. Jag till exempel kom 2. Mm. Om någon skulle fråga er varför ska jag spela Dixit? Vad skulle du svara då, Sixten? Det är väldigt fantasifullt, det är väldigt lätt, det är väldigt fint spel. Och jag tycker väldigt mycket om det. Visst är det vackert? Mm. Edvin? Det är ganska enkelt att spela. Mm. Det funkar, det är bra, det är roligt. Mm. Och Beatrix, om någon frågar dig, samma fråga? Jag hade ställt en fråga först. Mm. Gillar ni fantasi? Då kan de... Och du säger jag älskar fantasi. Mm. Då säger jag... Det här spelet är rätt sak för dig. Det är ett fantasifullt spel. Och hoppas du gillar olika sorters
former, färger och ord. Om det bara var barn som spelade där, tror ni att ni hade fixat att kunna göra det här själva då, utan en vuxen? Ja. Det tror jag med. Det gör att det här spelet är fantastiskt. Det funkar på alla åldrar. Det funkar på flera människor. Det funkar på bara barn, det funkar på bara vuxna. Och framförallt så är det otroligt mycket variation. Jag har köpt en version där det är ganska mycket kort i. För det är nämligen så att det här det finns en grundversion och sen så har det kommit ut massor med extra kort. Mm, till exempel så skulle jag kunna spela det här med mormor. Och så Sixten och du. Eller det är ett ganska bra exempel. För det vi har märkt är att om man spelar med människor som är lite äldre, som är vana vid Monopol och Fia med knuff och Yatzy, så kan en del nyare spel bli lite väl komplicerade, det går lite väl snabbt. Men det här spelet är ju lite att man är eftertänksam och man sitter och funderar lite och sådär. Och det tror jag funkar alldeles utmärkt faktiskt. Skulle ni rekommendera det här spelet? Ja, vi skulle rekommendera det. Då sätter vi en godkännande stämpel från Dice Ninjas helt enkelt. Nej. Godkänna, jag har stämplat. Så, det här är min stämpel. Ett check. Ja, vad bra. Då har vi visat Dixit. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gillar den här videon, lämna gärna en gilla. Glöm inte att prenumerera. Och det var väl allt ifrån oss. Vänta. Jag ska bara berätta vilket spel det blir nästa gång. Vad blir det för spel nästa gång? Jag kan bara avslöja en sak. Mjau. Ja, det är bra. Då tackar vi för oss ifrån Dice Ninja.